Äventyr för mig blir nog att kastas ut i något som är okänt, där man inte riktigt vet vad som kommer hända. Ja, jag heter Nils Ragnar Gustafsson, kallas för Bobo. Jag kommer från Skåne, utanför Lund, lite något som heter Dalby. Jag flyttar hit mycket på grund av naturen och klättringen som är otroligt bra. Det är antagligen Sveriges bästa klättring och det är klättring i världsklass här. Jo, mitt företag, jag har alltså ett företag som bedriver utbildning inom friluftsliv. Klättring och paddling och andra friluftsaktiviteter. Jag jobbar även med grupputveckling och ledarskap. Ja, jag kom in på klättringen genom friluftslivet. Jag höll på med många olika friluftsaktiviteter genom friluftsfrämjandet. Så klättringen blev liksom en av andra aktiviteter. Och så tyckte jag det var väldigt roligt. Jag blev inte biten med en gång, men efter några år så blev jag mer och mer intresserad av klättringen och tyckte det var väldigt roligt och gav mycket tillbaka. Den här sprickan, då är det underförstått att man har klättrat den utan att vila, utan att ta en paus, utan att falla, utan att hänga i de grejer man har satt i berget. Liksom i teorin då så har man kunnat klättra den utan res eller utan någonting. Man har liksom klättrat den helt fritt, heter det. Fri klättra. Det är bra. Det är många olika faktorer som gör att jag klättrar, som gör att jag tycker det är så roligt. När man klättrar ute så får man alltid upplevelsen, så det är en form av friluftsliv. Den sociala biten är viktig, att man är ute med goda vänner och har det trevligt tillsammans. Och sen så är det ren rörelseglädje. Att klättra, att röra sig på klippan, att ta sig förbi svåra partier. Och det är en kombination av fysisk utmaning och mental utmaning som är nog ganska speciell för klättringen. Att det räcker inte med att vara duktig rent fysiskt, utan man måste även kunna hålla sig kall i situationer som kan vara farliga. Och men lösa svåra situationer och försöka behålla kontrollen i situationer som skulle kunna vara farliga. Så det är väl kanske de viktigaste orsakerna till att jag klättrar. Okej, bra. Snygg sele idag förresten. Ja, men inte riktigt lika någon som den. Ah, okej. Lika någon modell. Irriterande, men det är inte farligt liksom. Jag skulle ha tejpat där liksom. Nej. Jag tycker definitivt att man ska bege sig ut i naturen och göra det som man tycker är roligt, som man mår bra av. Men det finns ingen anledning att man tvunget ska klättra. Klättring är en ganska speciell aktivitet. Så det passar inte alla och det är en vissa riskmoment i klättringen. Så, men om man känner sig lockad av klättring och sådär, då ska man ju såklart